om den långlivade debatt som kallas universaliestriden aldrig hade rasat under medeltiden och om det nominalistiska tänkandet inte hade slagit igenom, då hade vi nog faktiskt inte kunnat tänka som existentialisterna gör, och då hade vår föreställning om livets samhälle och vår föreställning om vad frihet är kanske sett lite annorlunda ut. Existentialismen växer sig stark under 1900-talet i Europa. Existens föregår essens, hävdar existentialisterna. Det vill säga, först finns tingen, först finns världen, sedan framträder eller uppstår det vi uppfattar som tillvarons essens, eller vårt eget sanna jag, eller stolens natur. Först finns en massa stolar, och utifrån våra möten med dem så framträder för oss en föreställning om vad en stol är. Det är inte så att det finns en stolens idé, varken i stolen eller i idévärlden. Vår föreställning om vad en stol är kommer efter stolarna. Detta är alltså grunden, det nominalistiska tänkandet. För existentialisterna som utvecklar detta långt senare så betyder detta också att vi som människor i grunden är fria. Vi har möjlighet att påverka världen, för det finns inget som är absolut givet. Våra liv är inte givna. Vi är inte här för att upptäcka tillvarons sanning. Vi är inkastade i det här livet, i den frihet som också kan innebära att påverka själva livets essens, själva existensens essens. Sen finns en massa omständigheter i våra liv som gör att vi inte är fullt fria. Men det finns ändå i grunden den här föreställningen om att livet inte är givet. Existens föregår essens, alltså för existentialisten. För Simone de Beauvoir får detta konsekvenser också för hur hon förstår vad en kvinna respektive man är. Man föds inte som kvinna, man blir det, skriver hon. Och med de orden formulerar hon den första välkända distinktionen mellan kön och gender, eller kön och genus. Alltså mellan vårt biologiska kön och den sociala föreställningen om vad en man respektive kvinna är och bör vara. Kvinnor, menar de Beauvoir, har som grupp genom historien definierats genom att de inte är män. Män har liksom förstått som människor i allmänhet, medan kvinnor, det är mer en precisering, en slags underkategori i människosläktet, som alltså har det gemensamt att de inte är män. Kvinnan är det andra könet, skriver Beauvoir i boken som heter just det andra könet och kommer ut år 1949. I den boken hämtar hon exempel från flera av de män som vi möter i teologihistorien. För Aristoteles kännetecknas kvinnor av att de saknar vissa kvaliteter som män har, skriver hon, och det är helt riktigt, han tänker så. I den varats stege, enligt vilken man står högst upp under Gud, den döda materien står längst ner, där kommer kvinnan strax under mannen, och sen kommer djuren och växterna. Den hierarki som Aristoteles tänkande introducerar in i teologin och i västerländskt tänkande är något som såväl filosofer som teologer och tänkare i miljörörelsen får hantera än idag. Är marken vi går på, luften vi andas, vattnet vi dricker en lägre form av vara? Och har vi i så fall rätt att utnyttja dem för våra egna syften, eftersom att vi står lite närmare Gud i skapelseordningen? Och enligt samma logik, har en man rätt att utnyttja en kvinna eftersom han står lite närmare Gud? Det senare kanske kan låta som uråldrigt tänkande, men den typen av argument framkom faktiskt i de berättelser som offentliggjordes av kyrkans motsvarighet till MeToo-rörelsen, alltså Var det ljus. Manliga präster och pastorer ansåg sig ha rätt att utnyttja kvinnor. Inte alla naturligtvis, men den typen av argument framkom. Thomas av Aquino var, som ni vet nu, mer starkt influerad av Aristoteles. Och genom
Aquino blir det aristoteliska tänkandet en central del av kristen teologi. Aquino är än idag katolska kyrkans viktigaste teolog, och precis som de Beauvoir betonar i Det andra könet så beskriver Aquino kvinnan som en ofullständig människa, ett slags sämre variant av mannen. Helt i enlighet med den aristoteliska logik som genomsyrar hans teologi. De Beauvoirs tänkande och den feministiska medvetenhet som sen framträder i både filosofi och teologi hade inte varit möjlig om inte några hade ifrågasatt de kunskapsteoretiska grunder som lagts av Aristoteles och Platon. Det hade inte gått att se det hon såg om vi fortfarande förutsatte att den här världen var en avbild av en perfekt idévärld, eller om den bar inom sig frö till det den skulle bli. Låt oss därför fortsätta tänka. Kanske tar vi då första steget mot att förändra världen.